Nu är det klart. Malmö FF säljer Tokelo Rantie. Sydafrikanen är klar för engelska Bournemouth i näst högsta serien. Rantie har gjort 7 allsvenska mål den här säsongen. Näst flest hos Malmö. This town is cold enough. I think it's sick of us. It's time to make a move. I'm shaking off the rust. I've got my heart set on anywhere but here. I'm staring down myself, counting up the years. Steady hands, just take the wheel. Every glance is killing me. Time to make one last appeal. Tokelo Rantie, då har vi sett. Han gör det på egen hand. Han gör 1-0 för Malmö FF på Gamla Ullevi. Titta på detta nummer. Titta på denna magiker, denna trollkar. Han känns otrolig avig. Han vänder liksom åt det håll som man inte förväntar att han ska vända sig åt. Det är fenomenala kroppsfilter från Rantie sida. Det är bara att njuta över det. Det är liksom, han är som en våg när han rör sig. Han är så mjuk i de här filterna. Och det var inte första gången han har vänt ut och in på försvaret. I think, first of all, this year, I think it's going to be the greatest for me, and hopefully I'll do well. And I think also the team, we have a good chance of taking the gold.